din första patient idag. Ja. Jag sa att han fick sätta sig i behandlingsrummet. Han kom faktiskt en halvtimme sen. Jaha. Den här, skulle du inte säga upp prenumerationen på den? Icke, grabben. Man måste lära känna fienden. Sex tipsen som ger resultat. Du, hur gick det med bruden igår? Jo, det gick bra. Ja, det är väl dags att du får till det igen. Hur länge sedan var det aldrig lite omfattade dig? 2 år sedan? Mm. Och 8 månader. Ja, då förstår jag att du var sen i morse. Du gav henne en riktig rotfyllning. Ah. Du skulle ha blivit gynekolog, du. Det är svårare att missa hålen. Jag är ledsen. Lundberg är här igen. Han säger att han har glömt någon bok. Jaha. Ja, en påse med en bok. En kokbok. Jaha. Nej, ja. Ja, nej, men då finns den helt enkelt inte här. Jag kör en utan bok. Tack och hej då. Ja. Jag tror ju att man måste vara någon mästerkock och sådär och kunna alla exotiska recept och så, men egentligen tror jag de flesta föredrar vanlig husmanskost bara.